Välkomna till detta samtal som kretsar kring Sveriges Arkitekters branschrapport 2020, Resiliens som överlevnadsfaktor, som rapporten heter. Rapporten innehåller en mängd texter och data om hur arkitektbranschen mår och försöker blicka framåt. Och I rapporten så finns ett ganska stort antal texter skrivna av representanter från branschen arkitekter och icke-arkitekter, men alla texter har relevans för arkitektkåren. Utifrån rapporten så kommer vi nu ha ett samtal med fyra stycken av medförfattarna till årets branschrapport. Det är jag som leder samtalet, jag heter Jonas Mellqvist. Med mig har jag Keirok Moattar, Jannike Johansson Steiner, Alexandra Hagen och Gustav Kjellén. Och var och en av de här personerna har skrivit ett kapitel i, i rapporten, men jag tänker att samtalet ska försöka titta lite bredare och titta lite makroartat på det hela, så att inte bara en diskussion sker utifrån det kapitel som ni själva har skrivit. Men om man tar som första utgångspunkt för samtalet då så... Rapporten kretsar mycket kring arkitekternas konjunktur och hur branschen mår, så utifrån det så ni representerar också väldigt olika storlekar på företagen kan man säga. Där, där Keirok har ett ganska litet företag med fyra anställda, Men jag förstår, Janneke är ensamlåda, Alexandra Hagen, vd för, om det är Europas största arkitektföretag, uppemot 800 anställda. Och Gustav, cirka 80 anställda. Så vi har ganska stor spridning på, på hur stora företagen är. Så det är ingen slump såklart. Men utifrån era egna verksamheter, då, hur tycker ni att konjunkturen ser ut utifrån den horisont som ni verkar inom? Kej då kan vi börja med dig? Ja, jag kan börja. Eh, kan jag kan säga att vi grundade Arkemi 2018, januari. Så vi började redan när det var början, eller ja, hyfsat, början på den här låg, lågkonjunkturen. Så egentligen har vi inte haft någon annan erfarenhet av en, en krissituation. Så egentligen för oss är det det vanliga. Vi har samma korta horisont som vi alltid haft. Så på det sättet är det är lite, lite orolig. Och den svåraste delen, kan man väl säga, det är att träffa människor och hitta nya kontakter som har varit eh, det svåraste. För att för oss som inte är så pass etablerade i marknaden så är vi liksom beroende av att eh, träffa nya människor och eh, skapa nya kontakter. Mm, men som egenföretagare så är man ju väldigt rörlig. För min del blev det alldeles tyst i telefonen i en dryg vecka. Och då tänkte jag nu kommer det att slå till. Men det som snarare hände var att det sen kom tillbaka helt andra frågor. Så att det var liksom en ganska kraftig slagsida från en typ av frågor till en helt annan typ av frågor. Men fördelen som egen i att man är väldigt rörlig och jag kände som att jag så här följde med i det som hände ganska snabbt. Och i dagsläget så är det helt andra frågor som känns som att de kommer fortsätta framåt. Så en ny marknadssituation men också att gamla kunder fanns kvar och fortsatte fast med nya frågeställningar. Ja, hos oss har det varit en väldigt stor fråga att kunna leverera på de väldigt stora projekt som vi ändå har igång. Eh, och marknaderna i London och Oslo till exempel, som över en natt stängde ner, där medarbetarna inte liksom fick gå till kontoren. Så en stor uppgift för oss har ju varit att eh, se till att vi faktiskt kan eh, göra de projekten som vi har åtagit oss. Sen har vi ju sett att vissa marknadssegment har gått ner då. Eh, kontor och kommersiella byggnader och handel har gått ner. Och, men framförallt så ser vi ju då att vi har varit påverkade i de stora städerna i Sverige, i Stockholm och i Göteborg. Medans orderingången har varit egentligen oförändrad i resten av landet. Eh, och I Oslo och London, Vi har också vunnit många projekt internationellt. Så Det, det är en väldigt differentierad bild. Alltså ojämn bild, inte lika i alla städer där vi eh, verkar. Men det som man... Man ser ju att, precis som du säger då, att eh, våra uppdragsgivare har andra problem att tampas med. Och då måste vi ju hjälpa till att lösa och hitta nya lösningar. Så det är ju det också att ställa om sitt marknadserbjudande till nya behov helt enkelt. Viktig fråga. Jag var i nytillträdd och så jag var inte där i våras, men min erfarenhet från våren är ju att då, då smällde ju strömbrytaren av helt. Och så var det några veckor av totalt mörker och man famlade och man försöker hitta ny orientering ur det där. Det vi befinner oss nu i höst, så när vi ser tillbaka så har ju marknaden för vår delen funnits där. Men det är också tack vare, precis som du var inne på, att vi är starka i regionstäder. Vi har inte bara vår verksamhet inom ett givet segment i, i Stockholm, då, för oss som svensk aktör. Eh, och vi ligger också med flera eh, projekt i tidiga skeden. Och det är tack vare den breddning som vi har gjort de senaste åren, som, som gör att vi ändå upprätthåller den hög efterfrågan. Så att, eh, vi har den gynnsamma situationen att när vi tittar på året eh, på helår, så ser det ut att vi kommer göra eh, faktiskt bättre siffror i år än, än föregående år. Eh, och det, är ju, det är man ju väldigt tacksam för, eh, att man har en så gynnsam situation i den här osäkra tid som det ändå är just nu. Tack så mycket. Om man tittar på de texterna som ni har skrivit i, i branschrapporten, så om man ska försöka sammanfatta era respektive avsnitt med, med en mening, så, så ur mitt perspektiv så säger jag så här, och ditt bidrag, det handlar mycket om, om integration som stöd för att utveckla affären. Att förutom att det är rätt och riktigt att jobba med integration, så är det också ett sätt att, att utveckla företaget och vara attraktiv på, på, på ett bredare sätt, så att säga. Eh, Janneke, du pratar mycket om affärsutveckling i en ny tid, så att säga. Vi har helt nya förutsättningar nu, det ställs andra krav och företagen behöver ställa om sin verksamhet lite för att, grann för att möta det. Eh, Alexandra, du pratar mycket om digitalisering som, som driv, drivkraft av värde. Och Gustav, till sist, du pratar mycket om självförtroende som, som väg till ökad affärsförståelse, om jag förstått era texter ytterst sammanfattningsvis. Det kanske är provocerande att få det sammanfattas så otroligt kortfattat, men, men utifrån liksom det ni har skrivit och sånt, som jag hoppas att alla de som tittar på eh, tittar på det här, läser och, och tar till sig av, för otroligt intressanta texter. Alltså, hur mycket skulle ni säga att ni har ställt om verksamheterna som ni själva verkar inom från mars? till nu egentligen? Handlar det om att liksom skademinimera och möta det som händer, eller har ni också haft kraft så att, säga, att, att börja jobba med ert eget förändringsarbete? Ja, eh, jag tror att vi har gjort både och, så vi har fått eh, anpassa oss på ganska kort tid, eh, bland annat med distansarbete, men sen så har vi också en hel tid över i och med situationen. Eh, och den tiden har vi också, vi har försökt jobba med kompetensutveckling, eh, framförallt kanske för mig själv, eh, att eh, vi har eh, försökt eh, titta närmare på olika affärsmodeller, eh, vi har eh, infört dialog med några av våra beställare om eh, andra sätt att få betalt för, för vårt jobb som jag tror att alla, alla fyra här egentligen har pratat om samma ämne, att vi behöver liksom differentiera hur vi säljer våra tjänster. Eh, och eh, jag tror att vi är också alla överens om att vi kan inte fortsätta bara sälja timmar, för att det är inte där vi skapar de värdena som vi säljer. Så eh, vi har jobbat mycket med att kunna ingå, ta större ansvar i projektet, riskera eh, nånting, och eh, att kunna också ingå i beställarens eh, kalkyl så att vi egentligen ska kunna jobba på samma sida och inte i motsatt situation. Och På det sättet så ser vi också att vi... Inte just nu. just nu kommer vi kanske, Det kanske kommer påverka vår lilla ekonomi negativt men på två, tre, fyra års perspektiv tror vi att det kommer hjälpa oss mycket. Så en hel av den tiden har vi faktiskt bestämt att investera fast vi är ett, ett superlitet företag, i att eh, utveckla och bredda den typ, de typen av tjänster som vi säljer, och ta större roll i projekt som är just nu i jättetidiga skeden. Som egenföretagare är man ju mycket en produkt av vad ens kunder vill. Och jag är kanske lite förvånad av att jag har ägnat min tid, som jobbar mycket mot arkitektkontorsledningar, mycket tid åt interna frågor snarare än externa frågor. Jag trodde kanske att jag skulle jobbat mer med tjänsteutveckling, nya erbjudanden, nya strategier. Men snarare har det varit mycket internt fokus kring organisation och, och kortsiktiga frågor. Så att det är lite fascinerande möjligtvis att Som jag också tar upp i min artikel då, att det är, har varit mycket fokus på liksom korta puckar här och nu. Och att jag gärna hade sett fler större strategiska frågor och lite mer acceleration i branschen och kanske lite mer långt framåtblickande nya tjänster. Så det hoppas jag kommer framöver nu, att jag får ägna min tid åt det i vår. Jag tycker att det har varit både liksom förfärligt och fantastiskt. Man har ju på väldigt kort tid varit tvungen att ställa om organisationen och vi har ju också varit tvungna att dra ner och minska och anpassa efter marknaden. Men samtidigt så händer det ju någonting när man liksom blir utsatt för en sån yttre kraft. Att man är ju som tjuren för det mesta, att man lunkar på i sina vanliga spår. Men när det händer något sånt här, då har folk en tendens att bli otroligt kreativa. Och det kan jag ju känna i våran verksamhet, det här att vi liksom flyttar ut 3000 projekt i molnet på två veckor, det hade ju tagit två år att genomföra i vanliga fall. Vi ställer om alla våra seminarier till webbinarier, vi går från att ha 100 deltagare på seminarierna till att ha 1000 deltagare på webbinarierna. Vi har kunskapsdelning inne i bolaget som normalt sett liksom sker i små grupper, som nu sker över hela koncernen. Så det har varit många saker som har skett på det viset. Och sen har vi ju då under det här året så har vi ju liksom kunnat frigöra kapacitet till att jobba med utveckling. Och vi har ju jobbat med forskning och utveckling i flera decennier. Men det som har varit vår målsättning nu det är ju liksom att knyta ihop forskning och utveckling med affär. Så sedan förra året och under den här våren så har vi byggt vårt innovationssystem och kört våra tre första innovationssprintar. Och den första innovationssprinten har vi redan sålt in i tre projekt och den publicerades i New London Architecture för en eller två veckor sedan som en av strategierna som kan vara med och göra London koldioxidneutralt. Så sånt kan också hända då, att man får upp hastigheten i utvecklingen då. Samtidigt med detta ganska svåra år då liksom. Mm. Ja, men jag kan ta fasta på det. Jag tycker också en sån här situation som vi har befunnit oss i, ingen har ju varit ensam i den, utan alla har ju tvingats ställa om, tänka nytt, och det har också blivit en, en skärpa, både i de interna processerna, men också i de uppdragsprocesser som man har gentemot sin uppdragsgivare. Och det finns mycket positivt att ta fasta i det där, alltså mycket tätare avstämningar, uppföljning. Man måste agera annorlunda för att säkerställa att ens kollegor mår bra när de sitter hemma på distans, man hittar nya sätt för att göra det. Eh, och Det är samma sak i uppdragen mot ens kunder, så ligger man också betydligt närmre, för det är ju en, en nerv i marknaden nu. Man kan, inte, man kan inte rita fel, man kan inte räkna fel. Det, det finns inte det svängutrymmet som man kanske har i en, i en uppåtgående marknad, när man med tiden tar hem eventuella mindre eh, felaktigheter. Så det där är ju också... Att man kommer varandra närmre. Sen finns det vissa saker i det här som, som är mycket svårare att, att ställa om. Och det är hur bygger man nya kundrelationer, förtroende eh, på distans, man inte kan träffas fysiskt? Den är, det är en stor utmaning. Medan det kanske fungerar mycket, eller ganska bra, med befintliga relationer. Där kan man ha kreativa möten digitalt och så vidare. Men vår bransch bygger också på att nya idéer, det är när nya människor träffar varandra och att man berikas med nya perspektiv. Så det tror jag, det är väl det som kommer vara ett litet lagg. Men jag hoppas att vi som bransch som ligger i framkant när vi börjar se ljuset i tunneln här, förhoppningsvis vaccin inom räckhåll och så vidare, att man kan successivt börja återgå och ta fasta på den här kraften, att nu vill vi ses, nu vill vi liksom ha, ta det här steget att accelerera i innovation och så vidare, att det blir ett bra avstamp här under nästa år. Ni har ju alla ledarroller i olika eh, egenskaper, kan man säga, som i alla fall tre av er fyra är, eh, har ju personalansvar. Och, eh, ja, på något sätt, Jannike, du som egen kan ju tolka den här frågan som representant för, för de företagare som, som ingår i, i Sveriges Arkitekter, och som, företrädare för ordförande, eller som ordförande för Företagarrådet. Men vi, var inne, vi touchade vid det när ni pratade om kompetensförsörjning lite grann, men ledarskapet under den här tiden är jag lite intresserad av också. Hur både hur ni har jobbat som ledare under krisen, men också vad ser ni för förändringar i ert ledarskap när vi så småningom är ute ur det här och börjar återgå till någon slags normalitet? Kommer ni att fortsätta köra som ni gjorde innan, eller ser ni att här har ni fått skäl att reflektera kring era sätt att leda era verksamheter? Svår fråga. Ja, det är, det är en knepig fråga. Men jag kan säga att en, en skillnad som man kan se det är att uh, uh, inflytandet i, liksom var, uh, i projektet, hur det utvecklas under tiden, det förändras, för att man har inte den nära kontakten, och man kan inte ha sådana korta avstämningar, och man kan inte vara lika uh, uh, impulsiv i, i sitt uh, sätt att arbeta, så det blir mycket mer framförhållning och eh, att man ska liksom ha kanske avstämningar. Man ska ha eh, distansmöten som kanske är planerade vissa bestämda tider för att man skulle kunna hålla de här avstämningarna. Eh, och att man kanske ska också börja se på ansvaret på ett nytt sätt. Att man kanske eh, ska vänja sig att det inte går att Uh, ha den, den, den nivån av koll som man kanske vill ha på projekten. Kanske går det inte på det här sättet, men det kan vi bara liksom försöka anpassa oss efter. Men jag har gjort två reflektioner den här perioden. Den första handlar om vertikalitet och horisontalitet, där jag uppfattar att det vertikala samtalet ofta har funkat ganska bra. Det är kanske över förväntan i vissa projekt, att man har kunnat köra de här leveransen har funkat. Medarbetarna har varit effektiva och debiteringsgraden kanske till och med har höjts. Men det man har tappat är det, det horisontella samtalet. Det som sker när vi träffas vid kaffeapparaten och jag säger ”Du ska vi inte?” eller ”Vad tänker du om?”. Och det händer inte. Man får inte den där idéspridningen horisontellt. Och det är en stor brist för oss som bransch om vi ännu mer fokuserar på den smala leveransen och timmen och tiden snarare än det här lite större, bredare idéskapande. Innovationen sker ju mer vid kaffeapparaten än i ett inplanerat teamsmöte 13 till 14. Så att jag tror vertikalt och horisontellt, det är där vi behöver jobba vidare. Den andra reflektionen handlar mycket om kommunikation. Att för egen del kring, mycket kring vilka kanaler använder jag? Hur leder jag? I vilka lägen behöver man verkligen träffas? I vilka lägen funkar det att ringa? När är en slackkanal rätt? När är det teamsmöte? Det börjar bli en sån liksom palett av platser att träffas på att, att ledarskapet blir svårt och tidskrävande och liksom utmanande. Så att eh, kommunikation och vertikalt och horisontellt är mina ledord kring ledarskap i den här tiden. Jag skulle vilja börja egentligen med det ledarskapet som ligger på alla medarbetare och det är ju kravet på självledarskap. Och det har ju blivit väldigt, väldigt stort under den här perioden, även på väldigt unga, liksom nyutexaminerade personer, att kunna klara av att leda sig själva i arbetet i vardagen, planera och strukturera sin tid, så jag skulle vilja säga att det ställer väldigt höga krav på ledarskap hela, liksom hela vägen genom alla led, inte minst på den medverkande nivån, vilket är liksom någonting helt annat. Eh, sen måste jag säga att jag är otroligt imponerad av hur man nästan utan ett hack kan fortsätta att driva vissa av de här enormt stora projekten. Eh, Ja, helt på egen hand så hittar man strukturer för att få det att fungera, men det som man som ledare måste ju oroa sig för ändå, eller som har tagit eh, mycket tid på gruppchefsnivå, det är ju att man inte kan följa upp hur medarbetare mår liksom, på samma sätt när de befinner sig på distans, och vissa klarar den här situationen väldigt, väldigt bra, och vissa mår, mår mindre bra, och det är svårt att läsa av det på telefon eller på ett gruppmöte på Teams eller så. Man måste liksom se varandra i ögonen, se hållningen, se sådär. Så att liksom frekvensen i mötena ökar och på översta ledningsnivå så har vi liksom dubblat an antalet möten liksom för att kunna leda genom den här krisen och också väldigt mycket ökad kommunikation på olika sätt för att Ja, när man sitter hemma ensam och vad är det som pågår så, där, så man får man ett helt annat behov av liksom, eh, information och kom kommunikation hela tiden. Då. Och, och jag tror ju att vi kommer att fortsätta behöva leda på det här viset. Eh, för jag tror att det, det är klart att vi behöver komma tillbaka till kontoren för våra kreativa processer eh, och för att inspireras av varandra och så där, Men vi kommer också ha en möjlighet att jobba hemma väldigt mycket mer. Så den här typen av ledarskap och dis distans tror jag kommer att bli väldigt viktig även framöver. Mm, jag tar fasta på det. Här. Jag tror inte heller att det finns en situation där vi kan gå tillbaka till det gamla, det som var innan mars 2020, eller när det verkligen bröt ut här, utan ledarskapet behöver ju hela tiden anpassa sig och följa med organisationen. Och min, min oro i det här är, precis som jag också uppfattade att ni har varit inne på, det är just det här att man vill ju se alla individers olika behov kring ledarskapet. Och man har ju löst vissa av de centrala sakerna i hur vi följer upp företaget, hur vi jobbar liksom med Kontrollen över företaget, det tycker jag har fungerat väldigt väl. Vi har satt tätare möten. De är kortare, de är effektivare, de har en liksom tydlig agenda. Men det är ju att fånga upp hur mår alla medarbetare ute i organisationen. Man sitter hemma. Framför allt också den här omsorgen av yngre medarbetare som kanske flyttat till en ny stad precis fått tag i sin första etta i andra hand och liksom har det tajt och trångt och den är en bit bort från, från kontoret. Vilket sammanhang kommer de in i och hur får man dem att skapa sina strukturer för att trivas? Och där, det är ju det som är utmaningen när det blir den här fysiska distansen. Och... Men man får jobba med, med olika typer av ja men, digitala kanaler, men också, också komplettera dem. Det går ju att träffas fysiskt utomhus, ta promenader, eh, skapa gruppövningar där man faktiskt möts och tittar på ett studieobjekt eh, utomhus och så vidare, så att man ändå känner i vilket sammanhang man ingår och att det finns ett omhändertagande i ledarskapet som, som bryr sig om hur medarbetarna mår. Om man ska försöka lyfta det hela då till någon slags makroperspektiv igen, alltså rubriken på, på branschrapporten är Resiliens som, som överlevnadsfaktor, och om man definierar resiliens som någon slags anpassningsförmåga, kompetens att kunna möta förändring, hur ska arkitektbranschen som, som helhet bete sig post corona? Alltså på något sätt, vad är det vi behöver göra annorlunda än innan, för att öka vår anpassningsförmåga, kompetens att kunna hantera förändring. Går det att säga det sammanfattningsvis? På en väldigt kort stund så är det väldigt välkommet. Men gör ett försök. Ja. Eh, jag skulle säga att oavsett Corona eller inte, så har utvecklingen varit på ett sätt som vi pratade lite innan det här, att eh, det kommer ju ut liksom nya tekniker, som på något sätt ändå hotar vår, vårt yrke i och med att vi kanske inte blir lika eh, speciella i vår kunskap i och med att det finns system, och program och algoritmer som kan ersätta en hel del av det som vi kan göra. Och, eh, det, eh, det som eh, vi skulle kunna göra för att eh, minimera risken att vi kanske tappar vårt eh, vårt inflytande kan, ett sätt kan vara att återigen att vi breddar utbudet av våra tjänster och att vi hittar eh, de här olika bitarna som någon gång i tiden har varit en del av det som arkitekten ha, har gjort tidigare och försöka ut, återuppta de, de bitarna som egentligen eh, vi kan lika gärna erbjuda till, eh, till våra beställare. Så eh, se lite bredare på vad arkitektrollen betyder och sprida risken i olika tjänster. Så att om ett, det är bara en tjänst som faller så har vi fortfarande någonting annat att kunna erbjuda. Jag tänker att vi har det väldigt mycket i oss redan. Jag tror vi har det här, jag tror vi har det här, jag tror vi har det här. Och med omvärlden som går så fort som du är inne på så tror jag att lite mod och lite acceleration och lite våga ta ansvar, så summerar jag. Kort och koncist, vad vi behöver göra. Alltså jag tycker ju att arkitekten har en fantastisk tillgång i det här att kunna arbeta med situationsanpassad problemlösning. Och, och alla människor som håller på med innovation de pratar om design thinking. Design thinking det är ju den skissprocess som arkitekten har hållit på med i 2000 år. Det är som liksom inga nya grejer. Och det här är något som man kan tillämpa på Väldigt mycket. Sen har vi ju också den här enorma fördelen av att vi befinner oss i gränslandet mellan humanioran och tekniken. Det är det som gör det så fantastiskt att vara arkitekt, att man får jobba med att binda ihop de här två. Och det är precis det, och det är precis där liksom det stora värdet skapas i en ny omställning om man tittar på digitalisering, men också kopplat till hållbarhet på olika sätt. Så jag tror ju att om vi kan ta de liksom urgamla skills som vi har men vara mindre konservativa i hur vi tillämpar dem så har vi alla möjligheter i världen. Men vi måste våga kliva ut över det, utanför det som är vår traditionella arkitektprocess och se tillämpa det på nya fält. Jag tar fasta på det, för jag tror också att det ligger oerhört mycket i det som sagt. här, att våga zooma ut från fasaden på byggnaden och se helheten, sätta in det i en större plats, att våga se affären också, att närma sig sina uppdragsgivares affär, förstå hur man kan bistå dem att skapa någonting bra, Och också där förstå våra kunders kunder, så vi vet vad som händer på platsen och i byggnaden. Det finns väldigt mycket i Arkitekten är framtidssäkrad i sin kunskap. Det finns en nyfikenhet kring de viktiga frågorna, megatrender, hållbarhet, digitalisering. Våga ta fasta på det, men också då den som kanske inte har kommit med från grundutbildningen, det är också att våga visa samma intresse för att det finns en affär, så att de här visionerna och drivkrafterna också blir realiserade och går att genomföra. Tiden rinner iväg, vi behöver runda av, men om jag tänker som en, som en sista, avslutande fråga, att den här rapporten innehåller ju väldigt mycket branschdata, den visar hur kåren mår, hur, hur trenderna är, den pratar om arvoden, och andra, andra nyckeltal och så vidare. Men om man tänker sig att den kanske är mest relevant för lite mindre företag som kanske inte sitter riktigt på de resurserna som du gör, eller som, som Gustav har i sina verksamheter, att göra egna analyser, en egen liksom, ekonomistyrning som funkar bra. Men om man tänker sig en, en, en ganska liten verksamhet, ganska nystartad, som har kommit ut, och lite grann som är i, i Kairo situation, att man kanske inte riktigt hunnit etablera sig vi har en coronasituation, vi kommer att ha en helt annan verklighet när den är över. Är vi inne på. Har ni några råd att ge till den här företagaren som sitter med en ganska liten verksamhet? Kanske några anställda som undrar lite grann hur, hur ska det här gå? Nu har jag min egen verksamhet, marken skakar, konjunkturen är osäker, arvoderna pressas, arbetslösheten ökar. Jag har världens roligaste jobb. Hur ska vi få ihop det här? <laughs> ja... Eh, jag kan eh, säga två av våra grundstenar när vi började med Arkimed, det var just hållbarhet och eh, eh, digitalisering. Vi satsar och har satsat även i våra före detta anställningar hårt på BIM bland annat. Det effektiviserar våra arbetsprocesser mycket och det tror jag att det är en konsensus i branschen nu. Är det är ingen som ifrågasätter det här som när det var jag vet inte, fem, sju år sedan. Eh, så det rekommenderar jag, att om, om, man, är, om eh, man driver ett litet företag eller om man funderar på att starta ett företag, satsa hårt på, på att eh, bygga upp system och strukturer. Det hjälper oss i längden. Eh, och eh, annan av våra grundstenar eh, i hållbarhetsfrågan har varit träbyggnad och det vill jag också uppmuntra alla att, att eh, Utforska träbyggnad, lär er äh, kunskaper, för att det är ett, en, en hyfsat ny metod som vi inte är vana vid. Vi som har rit, projekterat betongbyggnader i flera år. Där behöver vi också en, en omställning. Äm, där behöver vi specifika kunskaper. Vi ska kunna äh, förstå konstruktionen också bättre. Äh, så där finns det också en stor utvecklingsmöjligheter för, ett, äh, för en nystartad, eller för en äh, Etablerat arkitektföretag. Ja, då gäller det gäller att hitta på något mer här, förutom din då. Då tror jag på att man ska nätverka. Jag tror att det finns jättemycket kompetens i branschen, så att andra företagare och andra är i samma situation, vad har de för tips? Vad har äldre för erfarenheter? Vad tänker en ny generation om vad nästa generation av arkitektföretagande gör? Och sen tror jag också att ett bra tips kan vara att skaffa en mentor. Ta hjälp av någon som kommer från en annan bransch som har en välmående, utvecklad affärsmodell där vi inte är. Hur gör de? Vilka nycklar och modeller, var bra för dem? Så våga liksom nyttja ditt nätverk men titta utanför bubblan som någon av er sa och ta nya grepp. Jag tror att det allra, allra viktigaste oavsett vad man sysslar med, det är att man fokusera på just precis sina egna möjligheter utifrån där man står själv. Och är man ett stort bolag så har man en viss typ av förutsättningar. Men man kan å andra sidan vara ganska trögrörlig, det går långsamt att förändra. Är man ett litet bolag så kan man agera väldigt snabbt. Å andra sidan så har man kanske mindre resurser. Så mitt råd till alla bolag oavsett var man befinner sig, det är att se möjligheterna och göra det bästa av dem och ta små steg och jobba med saker och ting som känns nära, så att man tar en liten vinst i taget, istället för att titta på stora långsiktiga saker som bara känns svåra att greppa, utan små påtagliga steg, fokusera på möjligheterna som just du som bolag har där du står nu. Och ta de små stegen tillsammans med era uppdragsgivare, så att ni gör er i förståelse för deras affärer och hela tiden är relevanta och tillskapar värde för uppdragsgivarna. Men då så, tack ska ni ha. Keirok, Janneke, Alexandra, Gustav. Sveriges Arkitekters branschrapport finns att läsa på Sveriges Arkitekters webbplats, arkitekt.se. Jag rekommenderar den varmt såklart. Och med det så avrundar vi här. Tusen tack för att ni var med. Och tack för att ni tittade!